Har du någonsin mött någon som är så fantastisk att du skulle vilja veta mer om dem? Folk kände precis så när de mötte en man som hette Jesus och lärde känna honom. De kunde inte glömma honom. Vi vet inte exakt hur barnen hörde talas om Jesus, men det kan ha gått till ungefär så här. Var det någon som såg er? Inte mig. Inte mig heller. Och du? Jag tror inte det. Okej, kom igen, kom igen. Jag bryr mig inte om vad du säger, Benjamin. Jag tror att Jesus är sänd av Gud. Det är bara för att han gör massa mirakel. Det kan lika gärna en massa tricks. Ja, hur kan annars förklara det? Det är poängen, Joel. Jag behöver inte förklara det. Mirakel är underbara saker bara Gud kan göra. Menar du som att hjälpa blinda människor se igen? Ja. Jag tror inte ett ord av det här. Men det gör jag. Sara, vad gör du här? Jag glömde att ge min åsna mat. Men när jag hörde att ni pratade om Jesus, vill jag veta vad ni sa. Vad vet du om Jesus? Jag vet en hel del. Min mormor känner Jesus mor Maria. Och hon berättade allt om honom. Hur han föddes och allting. Det är en fantastisk berättelse. Maria var en ung kvinna som bodde i Nazaret. Hon var inte gift, men hon skulle snart gifta sig med Josef. Då en dag sände Gud en ängel med namnet Gabriel. Frukta inte, Maria. Du har funnit nåd inför Gud. Du ska bli med barn och föda en son. Och du ska ge honom namnet Jesus. Hur kan det ske? Jag är en jungfru. Den helige ande ska komma över dig. Därför ska också barnet kallas heligt och Guds son. Och hans välde ska aldrig ta slut. Skrämde ängeln Maria? Om en ängel kom och pratade med mig, då skulle jag bli jätterädd. Vad hände sen? Hör alla män från Nazaret att på kejsar Augustus... Ledarna i landet hade bestämt att alla män skulle skattskrivas i den stad där de var födda. Ni vet, skriva sitt namn på något papper. Så Josef tog Maria med sig till staden Betlehem där han var född. När de kom till Betlehem var staden full av folk. Och det fanns ingenstans för dem att sova. Hon ska snart föda. Vi behöver det enda stället som Josef kunde finna för dem att sova i var i ett stall. Du menar som det här stallet? Väldigt likt det här. Och den natten föddes Jesus. Det låg några herdar ute i närheten av stallet. Medan de tog hand om sina får, stod plötsligt en ängel framför dem. Idag har en frälsare fötts i Davids stad. Han är Kristus, Herren. Herdarna gick genast för att se på barnet. Han låg i en krubba. Kan ni tänka er det? De måste lägga honom i en låda, som den jag har för att mata min åsna med. Sen, efter det att Jesus hade fötts, tog Maria och Josef barnet till templet i Jerusalem. Där mötte de en man som älskade Gud. Hans namn var Simeon. Herre, låt nu din tjänare gå bort i frid enligt dina löften. Gud hade lovat Simeon att han skulle få leva tills han fick se Jesus. För att mina ögon har sett din frälsning. Detta barn är utvalt av Gud. Välsigne er båda. Jesus skulle växa upp till att bli den person som Gud hade valt att ge makt att förlåta alla, överallt, för sådant som vi gör fel. Eller när vi säger dumma saker. Ja, allt det som Gud kallar synd. Så Jesus var en bebis och nu är han vuxen. Var han aldrig en pojke? Klart att han var. Min mormor sa till mig att när Jesus var 12 år gammal tog Maria och Josef honom till Jerusalem. Jesus gick då till templet och pratade med alla lärare och ledare. Vems barn är det som ställer såna frågor?
Han är från Nasaret. Vi trodde han hade åkt med oss. Snälla, förlåt hans iver. Efter det åkte Jesus hem med sina föräldrar. Medan han växte upp blev han mer vis för var dag som gick. Gör han stiga raka! En dag gick Jesus till sin kusin, han som kallades Johannes döparen. Johannes döpte människor som ville följa Gud. Han döpte också Jesus den dagen. Människorna som var där hörde Guds röst från himlen. Gud sa, du är min älskade son, du är min utvalde. Okej, vad gjorde han sen? Jesus började resa från stad till stad och undervisade folk om Gud. Hej! Hej! Jesus gick tillbaka till Nasaret där han växte upp. En dag gick han till synagogan och ledarna frågade honom om han ville läsa ur Guds ord, från skrifterna. Det stycke de heliga skrifterna som Jesus läste berättade om Guds plan att sända sin son så att varje människa kan leva med Gud i evighet. Herrens ande är över mig. Han har utvalt mig att ge ett glädjebud till de fattiga och sänt mig att förkunna befrielse för de fångna, ge de blinda syn. Till att befria dem som är förtryckta och förkunna att tiden är inne för Herren att frälsa sitt folk. Denna text har gått i uppfyllelse idag inför er som hör mig. Har skrifterna blivit sanna? Men bara Messias kan uppfylla det löftet. Vad säger du? Ska vi veta? Och det finns mer att berätta. Jesus gick ner till Genesarets sjö i Galileen. Ro ut med båten på djupt vatten och lägg ut näten på nytt där ute. Mästare, vi slet hårt hela natten, men fick inget. Men om du säger det, ska jag lägga ut näten. Jakob! Johannes! Oj, oj, oj. Jakob, Johannes, kom er båt till hjälp oss. Skynda er. Okej, okay, nu drar vi in det. Jag händer att fulla här. Men försiktigt. Håll vad mycket. Var det lugnt? Var kolla. Hej, var det lugnt på den här sidan? Det är nog nu. Jag tror att det var då som Petrus förstod att Jesus är Guds son. Men Petrus var rädd. Han hade gjort så många dumma saker i sitt liv. Han kunde inte förstå hur någon som var så helig och så full av kraft som Jesus var kunde välkomna en sån syndig människa som han själv. Gå bort från mig, Herre. Jag är en syndare. Var inte rädd. Jag måste gå. Ja, jag måste också gå hem. Jag också. Hej då. Vi ses. Vi ses. Var har du varit, Benjamin? Ute med kompisarna igen. Ja, pappa. Var Kaleb där? Ja, pappa. Jag har ju sagt åt dig att jag inte vill att du umgås med den pojken. Men pappa... Du vet att hans pappa tror på de där vilda historierna om Jesus. Varför är det fel? Vi tror att Gud kommer att sända en mäktig kung.
Din kompis pappa tror att någon som fått sitt stall är den kungen. Det är struntprat. Men tänk om Kalebs pappa har rätt. Nej Benjamin, jag tänker inte diskutera det här mera. Okej pappa. Hör på mig och du ska finna livet. Sök Herren medan han låter sig finnas. Låt den som är ond lämna sin väg och komma tillbaka till Herren, och han ska vara nådig med honom. Herren vill förlåta honom. Ni ska gå ut i glädje och ledas framåt i frid. Hörrni, vet ni vad som hände idag? Jag var där. Berätta. Vadå? Jesus var i synagogan och undervisade folk om Guds kärlek. Det var fullpackat inomhus och utanför var det ännu fler som väntade. Alla ville se honom. Jesus! Jesus! Jag ber dig att rädda min enda dotter. Herre, förbarma dig. Hon är endast 12 år gammal och döende. Snälla, snälla, kom med mig. Jairus, jag är ledsen. Jairus. Jesus. Din dotter är död. Besvära inte mästaren om mig. Var inte rädd. Bara tro hon ska bli frisk. Men hur skulle det gå till? Ja. Men du hörde vad hon sa. Hon sa att hon skulle bli frisk. Barn, res dig. Ge henne något att äta. Wow, hände verkligen det där? Att det gjorde. Du skulle aldrig tro att hon ens varit sjuk. Min pappa säger att Jesus har vänner som gör dåliga saker. Han säger att de är ett gäng syndare. Ja, det är väl sant. Men det är bara för att Jesus älskar och bryr sig om alla. Oavsett vem man är. Min pappa berättar om en man som heter Matteus. Som tog betalt av människor som skulle in i staden. Följ mig. Matteus är en av de 12 som Jesus valde till att bli hans lärjungar. De är hans bästa vänner och reser med honom överallt och hjälper till att undervisa folket om Gud. En av dem är Simon. Han kallas Petrus. Andreas, Petrus bror, Jakob, Johannes, Filippos, Bartolomeus, Matteus såklart, Thomas, en annan Jakob och en till Simon, Judas, bror till Jakob och Judas Iskariot. Hur kan du komma ihåg allt det? Han är så smart. Tror du ja, men det är bara för att du är så korkad. Det är inte alls. Du är lika dum som din gamla åsna. Sluta vara så taskig. Vem kallar du taskig va? Vem? Låt henne vara. Vem ska stoppa mig? Du kanske. Kom igen. Det är ont. Det blir värre om vi inte rengör det. Vad har hänt? De började bråka. Jag frågade inte dig, Lea. Förlåt. Jag kom i bråk med Kalev. De pratar om Jesus. De träffas jämt i Saras stall. Benjamin, jag sa ju till dig att lägga av med det där snacket om Jesus. Han är inte vår kung och kommer aldrig att bli det. Men pappa, jag tror att han faktiskt kan vara Guds son. Det räcker. Är du inte lite hård mot honom nu? Jag tror inte det. Men det spelar ingen roll snart ändå. Jag har hört att det finns en förrädare bland de så kallade lärjungarna till Jesus. Om det är sant,
kommer han inte orsaka några problem mer. Älska era fiender. Gör gott mot dem som hatar er. Välsigna dem som förbannar er. Och bed för dem som gör er illa. Om någon slår dig på den ena kinden, så låt honom slå på den andra också. Om någon tar ifrån dig din rock, låt honom ta din skjorta med. Och ge till den som ber. Om någon tar det som är ditt, så kräv det inte tillbaka. Gör mot andra som du vill att de ska göra mot dig. Jag skulle vilja lära känna honom. Tror du att han kan vara Messias? Vad menar han när han sa Messias? De pratar om det i templet. Messias betyder den utvalde. Kom igen, vi följer efter honom. Rätt. Såg du undret som Jesus gjorde? Och vinet. Det är helt otroligt. Det är verkligen. Vem hade kunnat tro det? Det måste vara en där fångst. Hade... Vad gör hon här? Jag vet inte. En profet skulle han veta vem den här kvinnan är som rör vid honom. Han skulle veta vilket syndfullt liv hon lever. Jag vet vem hon är, Simon. Låt mig berätta en sak för dig. Två män var skyldiga en man mycket pengar. En var skyldig 500 silverpenningar, den andra 50. Ingen kunde betala tillbaka, så han efterskänkte båda skulderna. Vem av dem kom att älska honom mest? Förmodligen den som fick mest efterskänkt. Du har rätt. Ser du kvinnan här? När jag kom till ditt hem gav du mig inget vatten för mina fötter. Men hon har tvättat mina fötter med sina tårar och torkat dem med sitt hår. Du gav mig ingen välkomstkyss. Men hon har kysst mina fötter hela tiden. Du smorde inte mitt huvud med olja. Men hon har smort mina fötter med balsam. Jag säger dig, hennes stora kärlek visar att hennes synder är förlåtna. Det som får lite förlåtet visar liten kärlek. Dina synder är förlåtna. Hur kan han förlåta sig? Din tro har räddat dig. Gå i frid. Snälla, lyft upp mig. Sätt dig på mina axlar. Kan du se nu? Åh, jag kan se Jesus. En bonde gick ut för att så sin säd. När han kastade ut kornen föll en del av det på vägen och trampades ner. Och himmelens fåglar åt upp det. En del föll i stenig jord. Men när växten började gro vissnade det bort, för där fanns ingen väta. En del av säden föll bland tistlarna. Och tistlarna växte upp och kvävde plantorna. En del av säden föll i god jord. Plantorna växte upp och gav säd. 100 korn var. Detta är vad liknelsen betyder. Säden är Guds ord. Säden som föll på vägen står för dem som hör.
Men djävulen kommer att plocka bort budskapet ur deras hjärtan och hindra dem från att tro och bli räddade. Med säden som föll i stenig jord menas de som med glädje hör budskapet. Men de är rotlösa och tror bara en kort tid. När svåra tider kommer faller de bort. Säden som föll bland tistlarna står för de som hör. Men deras tro förkvävs av det här livets oro, rikedomar och nöjen. Deras frukt mognar aldrig. Säden som föll i bördig jord står för de som hör budskapet och bevarar det i ett gott och lydigt hjärta och håller ut tills det bär frukt. Var är tro? Jag skulle vilja ha den här. Hur mycket kostar den? Nathan, Nathan! Hörde du? Jesus kommer! Är han på väg hit? Han kommer utanför stan. Kom igen, vi måste dra. Ja, kom igen. Jag är ledsen att jag slog dig. Förlåter du mig? Mm. Mästare, skicka iväg folket så de kan gå till byarna här i trakten och finna mat och husrum. Här är ödemark. Ni själva kan väl ge dem något att äta? Men allt vi har är 5 bröd och 2 fiskar. Välsignad vare du, Herre vår Gud, skapelsens konung, som låter jorden ge oss bröd. Åh, det är ett mirakel. Otroligt. Hur kan du fortfarande inte tro att Jesus är Guds son? Var har du varit? Pappa, jag måste berätta något för dig. Vi gick alla och kollade på Jesus. Va?
Jag kan fortfarande inte tro det, fast jag såg det med egna ögon. Han förvandlade några fiskar och lite bröd till mat som räckte åt alla som var där. Vem vet, Jonathan? Han kanske verkligen är Messias. Ska du börja tro på den där smörjan? Vad ska vi göra? Vad säger skrifterna? Hur tolkar du dem? Älska Herren din Gud med hela ditt hjärta, hela din själ, med all din kraft och med allt ditt förstånd. Och älska din nästa som dig själv. Du har rätt. Gör det och du ska leva. Men vem är min nästa? En man var på väg från Jerusalem till Jeriko när rövare överföll honom. De klädde av honom, slog ner honom och lämnade honom halvdöd på vägen. En präst råkade komma förbi. När han såg mannen gick han förbi på andra sidan. En levit kom också förbi. Han tittade på mannen och gick även han förbi på andra sidan. Men en föraktad samarier som reste samma väg fick syn på mannen och hans hjärta fylldes då av medlidande. Han gick fram till honom, hällde olja i såren och förband dem. Sen lyfte han upp honom på sin åsna, tog honom till ett värdshus och tog hand om honom. Nästa dag gav han värden 2 silverpenningar och bad honom se efter mannen. Och sa att när jag kommer tillbaka, då ska du få allt igen som du kostat på honom. Vem av de 3 handlade som en god nästa mot mannen som blivit överfallen? Den som var snäll mot honom. Gör ni på samma sätt. Låt barnen komma till mig och hindra dem inte. Guds rike är till för såna som det. Sannerligen, jag säger er. Den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Den som välkomnar detta barn i mitt namn tar emot mig. Och den som tar emot mig tar emot den som sänt mig. Ty den som är minst av er är störst. Almosa! Almosa! Vad är det som händer? Vad är på gång? Jesus från Nazaret är på väg förbi. Jesus! Jesus! Davids son, förbarma dig över mig. Vad ska han göra? Han är framför mig. Han gör ett mirakel. Tror jag inte göra något? Jo, jag tror att han kommer hjälpa. Tysta. Vad vill du jag ska göra för dig? Jag vill kunna se igen. Se. Din tro har gjort dig frisk. Jag kan se. Jag kan se igen. Han är ögonen. Det är fantastiskt. Den mannen är en profet. Mästare, rädda mig. Herre, rädda oss. Rädda oss. Prisa Gud. Visa oss den rätta vägen, Herre. Ja, jag ser honom också. Där är han. Varför klättrar han upp i trädet? Han är för kort för att se över folk. Kom ner, Zacchaeus. Jag vill komma hem till dig idag. Till mig? Vem vill vara gäst hos honom? Du känner Zacchaeus, Jesus. Han är verkligen en syndare. Kan ni skicka lite mer av det? Mer vin över här borta. Tack så bra. Mer dryck. Fantastiskt. Hör på. Jag vill ge hälften av mina tillgångar till de fattiga. Och om jag har lurat någon ska jag ge tillbaka 4 gånger så mycket. Oh,
taxidrivare som ger tillbaka pengar. Omöjligt. Idag har räddningen kommit till detta hem. För denne man är också ättling av Abraham. Människosonen har kommit för att rädda det förlorade. Hör på mig. Vi är på väg till Jerusalem. Där allt profeterna skrivit om människosonen ska uppfyllas. Han ska överlämnas till hedningarna. De ska håna honom, behandla honom skamligt och spotta på honom. Han ska piskas och dödas. Men på den tredje dagen ska han uppstå. Hej Sara. Hej. Hej. Du, det är något annorlunda med det stället. Ja, Saras åsna är borta. Den är inte alls borta. Jag lät någon annan använda honom. Vem vill låna din gamla åsna? Mästare, befall dina lärjungar att vara tysta. Jag säger er att om de är tysta kommer till och med stenarna att börja ropa. Frid i himlen och ära åt Gud i höjden. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Varför är Jesus så arg? De har gjort templet till en marknadsplats istället för en plats att tillbe Gud. Det står skrivet: mitt hus ska vara ett bönens hus, men ni har gjort det till ett rövarnäste. Han är på väg mot mina djur. Stoppa honom, stoppa honom. Det var lite. Kan du inte ge mer? Jag säger er! Denna fattiga änka har gett mer än alla de andra. De andra gav av sitt överflöd av rikedomar. Men hon, som är så fattig, gav allt hon hade. Mästare, vi vet att vad du lär är riktigt. Vi vet att du inte tar hänsyn till någon status, att du predikar sanningen om Guds vilja. Säg oss, är det rätt att vi betalar skatt till den romerska kejsaren, eller inte? Försiktigt, herre. Han försöker lura dig. Ge mig ett silvermynt. Ett silvermynt? Vems ansikte och namn visar det? Kejsaren! Ge då till kejsaren det som tillhör kejsaren. Och ge till Gud det som tillhör Gud. Det är riktigt som han säger. Vad säger du om det? Vad svarar du på det? Det är Petrus. Vad tror du han håller på med? Det ser ut som att han köper mat till påskmåltiden.
Jag har längtat efter att äta påskmåltid mer innan mitt lidande börjar. Jag säger er, jag ska inte äta den igen förrän den får sin fullbordan i Guds rike. Välsignad vare du, vår Gud, skapelsens kung, som låter vinstocken bära frukt. Ta detta och dela mellan er. Välsignad vare du, vår Gud, skapelsens kung, som låter jorden ge oss bröd. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Denna kalk är det nya förbundet i mitt blod, som blir utgjutet för er. Den mannens hand som ska förråda mig finns vid detta bord. Människosonen måste dö som Gud bestämt, men ve den som förråder honom. Är det jag? Det kan inte vara jag. Herre, vem är det? Det är väl inte jag, mästare. Fråga honom vem han menar. Herre, vem är det? Herre, jag är redo att gå i fängelse med dig. Och dö med dig. Jag säger dig, Petrus, innan tuppen galt idag ska du 3 gånger ha förnekat att du känner mig. Rådet har fattat sitt beslut. Jonathan, vad är det? Det ser ut som om tiden för den där så kallade kungen snart är ute. Jag har fått ett meddelande från rådet. En av Jesu lärjungar, som heter Judas Iskariot, har gått med på att hjälpa till och arrestera honom. Hur fick de honom att gå med på någonting sånt? Det krävdes inte mycket. Bara 30 silvermynt. Redan i natt kommer de att gripa Jesus och se till att han inte rymmer. Nej. Snälla nej. Judas. Är det med en kyss du förråder människosonen? Herre, ska vi ta till svärdet? Skynda på, arrestera honom. Nu räcker det. Det är ett under. Måste ni komma med svärd och påkar som om jag vore en brottsling? Jag var i templet varje dag, men då grep ni mig inte. Men nu är det er stund. När mörkrets makter råder. Arrestera honom! Här har du en mantel för en kung. Berätta vad som kommer att hända. Ska du rädda oss, ens majestät? Ska du frälsa oss? Den här mannen var också med Jesus. Jag känner honom inte ens. Jag såg dem tillsammans. Thank you.
Det vänar de också. Det är inte alls. Det är ingen tvekan om att den här mannen var med Jesus. För han är också från Galileen. Gå härifrån. Jag vet inte vad du snackar om. Det är Jesus. Han är lutad. Vi måste hämta de andra. Vem slog dig? Gissa! Profetera. Vem kommer att slå dig nu? Sluta! Sluta, säger jag. Ta honom till rådet. Upp med dig! Säg oss, är du Messias? Om jag svarar, så tror ni mig inte. Och om jag frågar er, så svarar ni inte mig. Hädan efter ska människosonen sitta på den allsmäktiges högra sida. Är du då Guds son? Du säger att jag är. Vad är han säger? Vem har gett honom rätt att tala så? Vi har själva hört vad han har sagt. Kan det verkligen stämma med honom? Vi tar honom till Pilatus. Just det, iväg med honom. Nu har vi bestämt iväg. Låt oss få veta vad han ska straffas. De tar Jesus till Pontius Pilatus. Pontius Pilatus, han är den värsta av alla romerska härskare. Han har redan dödat tusentals människor genom att hänga upp dem på träkors. Rör på dig! Och vad vill ni mig? Så här dags på morgonen. Vi har sett denne man förvilla hela folket. Han orsakade upplopp på tempelmarknaden. Vad ska bli hans straff? Döm honom. Jag ser ingen orsak att döma denna man. Ingen orsak. Han är skyldig. Uppmanar folk att inte betala kejsarens skatt. Kallar sig Messias. En kung. En kung? Är du då judarnas kung? Du säger det själv. Han började i Galileen och nu har han kommit hit. I Galileen? Är ni från Galileen? I så fall får Herodes ta hand om honom. Han är väl kvar i Jerusalem, är ni inte? Ta honom till Herodes. Vem säger du att du är? Vilka är dina lärjungar?
Det sägs att du kan göra under. Visa mig ett. Min herre, han har förvillat hela folket. Och han kallar sig en kung. Den här? En kung? Ers majestät. Märk honom ordentligt. Ta honom till Pilatus. Det är hans provin. Denne man har inte gjort något som förtjänar döden. Så, jag låter prygla honom. Och sen får han gå. Det är sed att du ska släppa en fånge till oss vid denna högtid. Ge oss Barabbas. Barabbas. Ja. Barabbas. Och bort med honom. Ja, ge oss Barabbas. Korsfäst honom! Korsfäst honom! Du, prygla honom! Han har inte gjort något fel! Undan! Försvinn! Flytta på er! Akta på er! Undan! Flytta på er när jag säger till! De kommer väl inte att döda honom, eller? Upp med dig! Du! Vad heter du? Simon från Kyrene. Kom med här! Förlåt dem, fader. För de vet inte vad de gör. Jag räddar dig själv om du är Messias. Kom ner från korset. Ja, han räddar andra. Nu får han rädda sig själv. Visa oss ett av dina mirakel.
Vad står det på den där skylten? Det står judarnas konung. Om Jesus är kung, varför gör de så här mot honom? Ja, jag vet inte. Jonathan. Tror du att han är? Messias. Vad är det som händer? Fader, i dina händer befaller jag min ande. Jag har förberett en gravplats för mästaren. Jag skulle vilja ta hans kropp. Du kan ta honom. Vi har med oss olja och lindor till att göra vår herres kropp i ordning. Jag ska hjälpa till, men skynda på. Sabbaten är snart här. Jag kan inte fatta att vi aldrig ska få se Jesus igen. Vänta ett tag. Kommer ni inte ihåg vad Jesus sa om och om igen? Vadå? Jag kommer ihåg. Jesus sa att på den tredje dagen skulle han leva igen. Någon har rullat undan stenen. Varför söker ni den levande bland de döda? Han är uppstånden. Kom ihåg vad han sa i Galileen. Människosonen ska överlämnas till onda män och korsfästas, men uppstå på tredje dagen. Lyssna! Stenen var bortrullad. Vi gick in och vi såg att Herrens kropp var borta. Borta? Och två män stod framför oss, skinande änglar, som solen. Och de sa till oss, varför söker ni de levande bland de döda? Det är sant.
Men vad är det de säger? Det kan inte vara sant. Lita på oss. Lita på oss. Vi såg dem. Gå och se själva. Graven var tom. Vår Herre var borta. Petrus, du måste tro oss. Herren har verkligen uppstått. Han har visat sig för Simon. Vi kände inte igen honom. Där på vägen. Men när han bröt brödet, då förstod vi. I Emmaus. Konstigt att han var där. Frid var med. Varför så bekymrade? Varför känner ni tvivel inom er? Se på mina händer och mina fötter. Det är verkligen jag. Rör vid mig så vet ni. En ande har ju inte kött och ben som jag har. Jag talade om detta med er medan jag ännu var hos er. Att allt som är skrivet om mig hos Mose, profeterna och psalmerna måste uppfyllas. Så står det skrivet. Att Messias ska lida och uppstå igen på tredje dagen. Och i hans namn ska budskapet om omvändelse och syndernas förlåtelse nå ut i hela världen. Med början i Jerusalem. När Kaleb försade till mig att Jesus är Guds son trodde jag honom inte. Men sen såg jag de otroliga mirakel som Jesus gjorde. Och jag lyssnade när han talade om Guds kärlek. Jag såg också de hemska saker de gjorde mot Jesus. När de slog honom. När de spikade fast honom på korset. Jag såg när han dog. Jag såg när de tog ner hans kropp. Och bar iväg den. Jag trodde aldrig att jag skulle få se Jesus igen. Men då hände något fantastiskt. Gud höll sitt löfte. Gud hade lovat att Jesus skulle leva igen. Och han berättade för oss att när vi tror att Jesus är Guds son och att han dog för oss, ska vi leva med honom nu och leva med honom för alltid. Och jag är glad, för det är vad jag vill göra. Vilken underbar historia. Och det fantastiska är att allt du just har sett och hört om Jesus verkligen har hänt. Kanske du har frågat samma sak som Kaleb, Joel, Nathan, Lea, Benjamin och Sara har gjort. Vem är Jesus? Du har sett hur Benjamin insåg att Jesus är Guds son. Han som visar hur en Gud är. Och hur han tog vårt straff när han dog på korset. Och precis som Jesus var vän med alla sorters människor, så var han vän med Benjamin också. Eftersom Jesus kom tillbaka till livet, förstod Benjamin att Jesus var starkare än döden själv. Och att om han var Jesu vän, skulle Jesus vara med honom nu och för alltid. Men först behövde han be Jesus om förlåtelse för att han inte trodde på Jesus och inte levde som Gud ville. Benjamin ville vara Jesu vän. Vad vill du? Jesus lever idag. Skulle du vilja be honom om förlåtelse och bli hans vän? Du kanske tänker, jag förstår inte. Eller, jag vill prata med mamma och pappa. Eller, jag behöver tänka efter lite. Kanske kan du prata med någon som du vet finns i Guds familj och fråga dem några av dina frågor. Men kanske är ditt svar ja, och du vill lära känna Jesus. Du kan be Jesus förlåta dig nu, för alla dåliga saker du gjort, tänkt eller sagt. För att du vänt Gud ryggen och levt ditt liv på ditt eget sätt.
Det är det som Bibeln kallar synd. Om du vill vara vän med Jesus, då kanske du vill säga så här till honom. Käre Gud, jag tror att Jesus är din son. Tack Jesus för att du dog på korset, för alla dåliga saker jag har tänkt och sagt och gjort. Snälla, förlåt mina synder för att jag vänt dig i ryggen och levt mitt liv på mitt eget sätt. Jag vill vara vän till Jesus. Hjälp mig vara den person som du vill jag ska vara. Tack för att jag kan prata med dig när som helst. Tack för att du svarar mig. Det bästa är att du kan lita på att Gud håller sitt löfte. Att älska dig, förlåta dig och vara med dig för alltid. Det skulle också vara bra att berätta för någon, kanske mamma och pappa eller en vän. När du vill börja lära känna Jesus, börjar ett nytt, häftigt äventyr med den viktigaste personen någonsin. Här är några saker som kan hjälpa dig. Ta en titt på vad Gud har sagt i sin bok, Bibeln. Försök att läsa lite i den varje dag. Det är det bästa sättet att lära känna Jesus och lära sig att leva på Guds sätt. Prata med Gud. Du kan prata med Gud om vad som helst, när som helst, var som helst. Och han lyssnar. Jesus kallar detta för bön. Hitta sätt att träffa andra som känner Jesus som sin vän. Att leva som Gud vill är inte alltid lätt. Och andra i hans familj kommer att stötta och hjälpa dig. Precis som Caleb kommer du se att det är bra att prata med vänner om vad Jesus betyder för dig. Det har varit jättekul att berätta den sanna historien om Jesus. Och kom ihåg, var du än går, vad du än gör, när du är med i Guds familj är han alltid med dig.